Kjenner som meg, Simon her, og velkommen til eller en XMCX månedsoppdatering. Og om ni er nye til denne kanalen, så er XMCX månedsoppdatering en video som forsøker å komme ut rundt den første hver måned. Der jeg sammanfatter föregående månad, så just nu är det januari jag kommer sammanfatta. Och jag brukar alltid ha något sorts gameplay i bakgrunden, kod eller så. Men jag ska bara ta lite om gameplayet, och om ni inte vill se det så klicka på den där saken som är där uppe, så jag vill ta lite om gameplayet då. Jag vet inte riktigt om det är jag eller X-Ways som kör, jag tror att det är X-Ways, för jag var inte alls bra när jag började spela kod. Det här klippet är väldigt, väldigt, väldigt gammalt. Jag hittade på film mode som jag hade sparat. Så ni ser att jag har extremt dåligt frame rate ibland. För att lagga sönder i film mode, jag vet inte varför. Ibland så blir vissa filmer lite laggiga. Men jag var tvungen att få tag i något gameplay, eftersom att jag verkligen ville få upp videon idag. Så ja, jag kör på banan Carrie, eller jag säger ja, eftersom att känns jobbigt att säga Calvin, eller vem det nu är. Men i alla fall, om det var Calvin så fick gameplayet i hans kanal i beskrivningen, är den ändå. Men ja, jag tror det är Calvin, så kolla in hans kanal, X-Ways. Men vi tar lite en gameplay. Vi kör på banan Carrier och använder vapnet Fall och även PDV. Och vi har gjort, eller han har gjort, det lägger rätt extremt ibland på videon, men han har gjort så att den är automatare. Men ja, vi får rätt feta killstreaks och sånt. Med anledningen till att jag inte tog med första delen av den här demolitionen var för att den var inte lika bra som den andra, och det hade blivit för långt. Men ska vi gå över till månadsuppdateringen då? Så ja, vad har hänt i januari? Ja, det har faktiskt inte hänt så mycket. Jag har börjat skolan igen. Och det har kommit ut helt okej många videos, måste jag säga. Och ja, jag ska ju till Åre nu på imorgon. Eller, nej, övermorgon är det. Nej, det är fan imorgon. Det är fredag idag. Så imorgon så går tåget. Så jag har massa videos att spela in. 3 stycken tror jag. Jag ska spela in. Jag har redan 2 stycken som kommer upp, så ska jag spela in 3 stycken till. Så att det kommer upp lite även när jag ändå är borta, så att ni inte blir helt afk. Nej, men så att ni har något att se på. Så det ska jag göra nu efter att denna videon har kommit upp och sånt. Så ska jag köra lite Minecraft Online, och så har jag lite andra speciella videos. Den ena är My Adventure in Minecraft, och den andra kommer ni få se. Jag tror jag släpper den här videon på söndag, blir det va? Ja, den där videon som är lite speciell kommer jag släppa på söndag. Så jag kan säga att man har chans att vinna ett HG-kit i den. Och ja, mer säger jag inte. Så jag här har en sin Whittle Warship, eller jag har den, vad ska jag säga. Så den är fett nice. Och vad har mer hänt den här månaden? Ja, det ska bli skönt att åka lite skidor, fast det är någonting jag inte kommer sakna. Eller någonting jag kommer sakna är att snön har smält här. För det är fett skönt när det inte är snö. När man typ ska till skolan och sånt, cyklar till skolan. Och ja, det är någonting jag inte kommer sakna, snön och kylan. Fast man får ju ta lite möda för att kunna ha kul. Så ja. Men jag har fått rätt mycket läxor nu. Jag fick nästan läxa i varje ämne. Eller läxa, jag fick uppgifter jag skulle göra. För ja. Och sen så har jag eller jag ska berätta varför den här var sen, när man har uppdateringen. Det var för att när jag kom hem från skolan så gick jag och la mig och sov till klockan 6. Så jag var fett trött. Det var därför den var lite sen nu, men bättre sent än aldrig, eller vad man ska säga. Så jag, en så kort sammanfattning av januari. En ganska bra månad. Och just det, jag började med kit reviews i januari, och det gjorde jag också.
Och det var ju bra för de är kul att göra, men det har varit ett tag sedan det kom upp någon. Men det kommer fler, det kommer fler. När jag har fått ett bättre grafikkort hos min pappa kan jag börja göra kit-reviewsen även här. Så det är kanske därför det laggar lite i kod också, jag vet inte riktigt. Men ja, tack till Calvin och Luxway som fick det här gameplayet, så får ni kolla på videorna som kommer upp medan jag är borta, och så den som kommer upp på söndag är ganska speciell, så jag tar och kollar in den. Så ja, där får vi snart se statsen. Ja, kom igen, visa dem nu Simon. Ja, där har vi dem. 56-4 fick jag fick Calvin sammanlagt. Så tack så mycket för att ni kollade på videon. Så gilla gärna videon om ni tyckte den var bra. Så får ni ha det bra, så ses vi i nästa video. Hej då!